Hej och välkomna till en ny graviduppdatering. Det var väldigt länge sedan vi gjorde en sist. Det har gått några veckor. Jag kommer faktiskt inte ens ihåg vad jag var i för vecka sist. Nej, jag kommer inte ihåg. Men nu i alla fall är jag i vecka 25. Jag var tvungen att tänka. Nu är jag i vecka 25 och tiden springer förbi. Samtidigt som jag spelar in den här videon så håller jag på och pysslar med någonting som jag tyckte var jättekul att ha sist. Och det är en nedräkningskalender. För att idag, när jag filmar det här, så är det prick 100 dagar kvar till BF. Alltså helt sjukt. Den här graviditeten har gått så otroligt mycket fortare än den förra. Och hade jag inte haft lite krämpor och sådär så hade ju... Alltså jag hade glömt bort att jag var gravid, tror jag. Jag kommer verkligen bara på det för att jag får ont och liksom, ja, ni fattar. Men vi ska prata lite om det. Alltså hur jag mår och vad har hänt sen sist och sådär. Och så jag kommer inte riktigt ihåg, men förra graviditeten så tror jag att jag uppdaterade väldigt mycket oftare. Och jag upplevde att jag hade liksom någonting att säga då. Varje gång tänkte jag säga. Nej, men det är så här, jag köpte saker hela tiden och liksom allt sånt där. Men nu, ja, vi kommer ju inte hinna med att det ens är en bebis, känner jag. 199, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91. Ja. Jag håller på att göra en liten mall här. Ni ska få se sen vad jag håller på med. Nu ska vi se. 30 delat på 10. Det är 3, va? Jag brukar alltid börja med frågan. Hur har jag mått sen sist? Och jag kommer ju som sagt inte riktigt ihåg sist. Men ja. Jag har mått liksom väldigt bra. Alltså lite bättre psykiskt. Eller har jag verkligen det? Jag tappar tålamodet lätt. Alltså jag har blivit så trött liksom. Och jag tappar tålamodet med Ella ganska fort. Jag orkar liksom inte. Jag känner att min stubin är så kort. Och det är så otroligt, otroligt tråkigt. Och väldigt jobbigt för att hon är i en trotsålderperiod just nu. Ja, hon har det väldigt tufft på något sätt. Så att liksom jag vet inte. Jag har det lite tufft med så. Att orka med liksom. Men ja. Och annars så alltså, jag är trött. Jag mår inte så illa längre. Det kan ju liksom komma om jag inte äter ordentligt. Men jag har fruktansvärt foglossning nu. Jag har fått ett bälte som jag har provat. Inte använt det jättemycket. Jag måste bli bättre på det. Ja, jag upplevde inte att det hjälpte så mycket. Alltså jag hade superont fast att jag använde det där bältet. Samtidigt så det kanske ändå hjälper på något sätt att liksom hålla någon slags hållning kanske, eventuellt, tänker jag. Men ja, jag har såna problem med min foglossning. Jag kan liksom inte göra mycket alls, vilket suger. För att vi håller ju på med lite projekt här hemma. Alltså vi ska måla om huset, vi ska dränera nu och sådär. Och liksom, det hade varit så himla skönt om jag kunde göra lite små grejer då. Jag har planterat och jag vill fixa och dona med lite saker. Jag skulle behöva kanske orka lite mer hemma för att Marcus gör de här stora projekten. Men alltså det är svårt. Jag planterade med min mamma i fredags i några timmar. Och den natten så kom inte jag upp på toan knappt. Alltså jag kunde knappt komma i sängen och sen kunde jag liksom inte räta på mig för att gå till toan. Alltså jag hade så ont. Och vanligtvis när jag har ont från foglossningen så brukar det liksom vara på kvällen. Alltså det kommer på kvällen. Och sen morgonen efter när jag vaknar så är det liksom som att man har tryckt på reset. Nu är en ny dag och då är det borta.
Men inte dagen efter det där. Utan jag hade superont även dagen efter. Jag får ont av att plocka ur diskmaskinen. Jag får ont av att vara med Ella. Jag, vilket är superjobbigt nu också. För att jag kan liksom inte vara med henne själv. Hur mycket som helst. Dels för att mitt psyke orkar inte. Jag blir trött och jag orkar inte det här att springa efter henne. Det är lite lyft och liksom, alltså sådär. Så det är tyvärr så att det blir ju liksom Marcus som får ta ett så stort lass. Och det känns jättejobbigt. Samtidigt så är det ju så att jag bakar en bebis. Så att liksom det får ju vara så. Men jag känner mig väldigt... Jag känner mig lite dålig typ. Som inte liksom orkar. Så jag vet inte. Det har varit lite jobbigt. Kanske psykiskt så. På grund av det. Hoppas att det är okej att jag sitter och håller på med det samtidigt. Eller tycker ni att jag är ofokuserad? Så det är väl typ så jag har mått. Så det jag gör för att liksom hjälpa. Det är flera som har frågat på Instagram och sånt. Om vad jag gör för att lindra min foglossning. Och alltså... Jag gör inte så mycket förutom att undvika saker. Jag försöker verkligen att undvika plocka ur diskmaskinen och göra vissa grejer. Och det är det enda som jag märker hjälper, att jag liksom tar det lugnt. Sen så ska jag kolla upp med min barnmorska lite med övningar och sånt jag kan göra. Och sen även om det blir ännu värre mot slutet så kommer jag kolla upp det här med att låna en tensmaskin. För att jag känner, alltså förra graviditeten hade jag lika mycket problem med foglossningen. Det är ungefär liksom samma nu som det var då. Men då hade jag inte en tvååring hemma. Så det är ju liksom den stora skillnaden. Att jag kan inte ta det lugnt på samma sätt som jag kunde förra graviditeten. Och jag känner också att så här, det är redan en stor omställning för Ella att vi ska bli en till. Och att hon ska få dela sin uppmärksamhet med... någon annan. Därför känns det extra jobbigt att jag liksom inte kan ge henne all min tid och allt mitt fokus nu. Så jag vet inte. Jag tror att det är lite tufft nu. Och jag är i vecka 25. Det är 100 dagar kvar. Plus minus några dagar. Så ja, det är ju bara att bita ihop. För att det är ju, alltså det är ju så här det kommer vara nu. Alltså det här blir inte så fint. Ni ska få se. Jag försöker bara göra någon slags mall. Så. Jag ska visa vad jag gör. Så här långt har jag kommit om ni ser någonting. Här ska det stå typ nedräkning bebis. Och sen är det 100 och så är det 99, 98, 97 och ner till 90. Och så ja, hela vägen ner i mål. Så det är liksom inte roligare än så. Men jag tycker det har varit så kul. Eller att jag tyckte det var så kul att ha den här uppe på väggen. Och så bockade vi liksom av varje dag. Så där gör jag nu. Men vad ska vi mer prata om? Har jag köpt något sen sist? Och nej, jag tror typ inte det. Alltså lite gravidkläder typ. Jag köpte till exempel jättesköna så här cykelbyxor från H&M. Jag kan länka i beskrivningen. Som är lite så här silkesmaterial typ. För jag har det under klänningar som typ den här. Och ja, de var jättesköna. Typ så här seamless material liksom. Det har jag köpt och lite så här, ja men lite shorts. Men jag har köpt shorts som jag tänker att jag ska ha efter. Det är liksom lösa stora shorts med resår. Så att jag tänker att det inte bara är, jag har inte köpt sådana här jeansshorts med mudd liksom. Om ni förstår vad jag menar. Så det har jag köpt. Men vi har liksom inte köpt någonting till bebis. För vi tänker ju att vi har allting. Från Ella. Sen är det väldigt, alltså. Ella har haft väldigt mycket könsneutrala kläder fram till typ nu. Så hon har haft väldigt mycket, alltså vi kommer kunna använda så mycket till nästa bebis. Som ju är en kille förresten. Men gud, jag kom på det nu. Senaste videon var ju när jag gjorde tester av kön, var det inte det? Jag kommer inte ihåg vad hela slutresultatet blev på alla hemmatester. Det här borde jag ju kolla upp. Men nubbteorin hade ju rätt.
Jag skickade ju in mitt, så var det, jag skickade in mitt tidiga ultraljud för sån här nubbetest ju. Just det. Det var 2-1 till flicka och sen gjorde nubbtestet det till 2-2. Kan du bestämma? Det ser ut så. Jag var ju så chockad. Och sen la jag upp en liten reel, eller liksom en kort video, en short, på när vi fick veta vad könet var efter rutinultraljudet. Och jag är ju inte jättechockad i den videon, för att min stora chock kom ju när vi öppnade det här nubbtestsvaret. Jag var ju så säker på att det var en tjej. Alltså jag var så säker. Så den stora chocken kom liksom i den videon. Den har ni kanske sett redan. Så det är ju en kille. Och ja, vi tänker i alla fall att vi har supermycket kläder han kommer kunna använda. Och jag är inte så himla så här. Jag tycker att det inte spelar så stor roll om det är en kille eller tjej klädmässigt liksom. Alltså jag har inte brytt mig så mycket om det. Sen tänker jag att det finns ju liksom, jag kommer vilja köpa lite nytt bara för att det är en kille. Alltså jag kommer kanske köpa lite mer. Nu har Ella också haft hängselbyxor och sånt, men ni fattar. Jag kanske köper någon liten skjorta och lite sådär. Medan Ella har haft lite mer kanske volang och sånt som kanske inte han kommer ha. Så visst, lite annorlunda kanske det kommer liksom vara, men inte så, alltså superstor skillnad. Ja, så jag har liksom inte köpt någonting så stort och jag kommer typ inte göra det. Alltså vi har ju verkligen det mesta. Det som står på önskelistan är en bättre bärsele än den jag hade sist. Alltså jag vill ha typ en väldigt så ergonomisk bärsele. Som jag, ja, en bärsele, för jag tänker att den här gången kommer vi också använda bärsele mycket mer än sist. För nu har vi inte så mycket val. Han kommer ju behöva hänga med liksom. I och med att vi har Ella som far och flänger. Så att jag tror att det kommer bli mycket större användning för bärsele den här gången. Än vad vi hade sist. Och bärsjal. Men det har min... Jag tror att jag har löst en bärsele också som jag ska få låna. Men i alla fall så bärsjal hade... har min brorsa och hans tjej. Som jag ska testa också. Och sen... vad var det mer på önskelistan som jag tänkte på? Nej, jag kommer inte riktigt ihåg. Men vi har liksom allt. Och jag fick av... när fick vi det? Var det julklapp eller... eller var det bara en spontan present? Min brorsa och tjej har i alla fall... nej, men julklapp kan det inte vara. Då var jag inte ens gravid. Var det någon födelsedag? Jag kommer verkligen inte ihåg. Men vi fick ett babygym som jag har önskat mig av min bror och hans tjej. Ett jättefint babygym. Jag har packat ner det så jag kan inte visa det. Men jag kan klippa in en bild på det här så får ni se. Alltså det är det finaste babygymmet jag har sett i hela mitt liv. Och jag har gett bort 2 sådana. till 2 kompisar som har haft baby showers. De senaste 2 åren. Och båda de har fått ett sånt. Och jag har varit så avundsjuk för att jag... har också velat ha. Så att det har liksom, jag har tänkt att jag ska låna deras. För deras bebisar är ju inte bebisar längre. Som det var när de fick babygymmet. Men så fick jag ett eget nu. Så det var jätteroligt. Men annars alltså. Nej, jag tror inte att jag har köpt något mer. Liksom. Alltså det. Vi sa det häromdagen med Marcus. Att så här, vi kommer ju typ inte ens förstå. När det är dags att åka in till förlossningen. Känns det som. Vi får se om det liksom, om poletten faller ner mer framåt. Men just nu känns det som att vi inte ens kommer att ha hunnit tvätta några bebiskläder liksom. Men en annan grej som jag har börjat liksom märka av, eller vad man ska säga, är att jag har blivit väldigt boig. Alltså att jag vill boa. Och det kommer jag ihåg från min graviditet med Ella också. Jag känner ett stort, alltså så starkt behov av att rensa. Jag liksom kan ligga på kvällarna och vara stressad över ett skåp. Alltså ett skåp som jag ligger och tänker på som jag vet att vi har det kaosigt i. Så det är ju någonting som jag tror är väldigt liksom vanligt när man är... alltså jag kan inte prata sånt som jag gör. Jag tror att det är någonting som är väldigt vanligt när man är gravid, att man boar. För att jag är så taggad, jag ska rensa varenda jäkla skåp i det här huset innan han är ute. Så känner jag. Men annars, så den enda typ frågan jag har fått från er är favoritnamn på tjej och kille. Och vi har 2 killnamn.
som vi så jag, det finns ett av dem som jag verkligen vill, ett av dem som jag vet inte om Marcus vill det hellre än det andra. Men vi har i alla fall två namn som är liksom lite på listan. Och det är Malte och Otto. Och jag vill att han ska heta Malte. Jag tycker att Ella och Malte är väldigt gulligt ihop. Så jag håller på att bearbeta Marcus att vi ska välja Malte. Han fick välja Ella. Jag ville att hon skulle heta Elsa. Och han fick välja Ella istället. Så jag tycker att det är jag som har första tjejen på det här nu. Men sen får vi se när han kommer ut. Eller om det är sen han, man vet ju aldrig. Kan ju faktiskt vara en tjej. Det är inte liksom 150% säkert. Även om de verkade väldigt säkra. Och så får vi se vad man känner då. Men det är de två namnen vi har på listan. Och hade det blivit en tjej... Gud, jag måste kolla om jag har skrivit ner det. Men jag gillade typ Mira, Nora och sådär. Jag vet inte, Marcus gillade inte dem alls. Han ville verkligen att hon skulle heta Alice i så fall. Och Alice hade jag verkligen också så kunnat tänka mig liksom. Så hade det blivit en tjej så hade det förmodligen blivit en Alice. Ella och Alice hade ju också passat superbra ihop. Så det är liksom det. Men jag tänker, jag kan visa magen innan jag liksom ska knoppa klart den här kalendern. Så ska vi jämföra den med förra videon. Nu är det ju liksom svart bakgrund. Men så här ser magen ut, i alla fall. Den är, om jag håller så här kanske ni ändå ser. Men den har blivit stor! Jag klipper in här framför hur den såg ut förra graviduppdateringen. Och det måste jag ha varit i vecka 14 eller något sånt där, jag kommer inte riktigt ihåg. Så den har vuxit lite. Nu börjar det liksom kännas att man är gravid. Om vi säger så. Men hörni, jag gör klart den här kalendern. Så får ni se när den är klar istället. Klistermärken från personlig almanacka som jag hade fått. Och så har ju vi på dag 100 nu, så nu vi stryker för den. Så har jag alltså överstrykningspennor, lite olika färger. Så att jag tänkte att vi kanske kör vila här och så kör vi en annan färg och så gör vi lite så. Jag tyckte det var bra. Den får sitta här i köket. Så det var typ det. Alltså jag vet inte, jag har inte så mycket mer att säga den här viduppdateringen. Jag tycker det blir lite så här fjompigt nu. När jag inte riktigt vet vad jag ska säga. Och jag har liksom inte så mycket att dela. Så att liksom ni får ställa frågor. Är det någonting ni vill veta så ställ frågor. Och vill ni veta jag tar upp nästa gång. Och så vidare. Och sen tänker jag så här längre fram kan vi... jag tänker att jag ska skriva förlossningsbrev. Kanske vi kan skriva det tillsammans. Och sen packa BB-väskan. Vi ska börja boa lite. Som sagt, men det är kanske också boendet. Och det kommer nog lite komma i vloggar istället. Alltså, när vi rensar och donar liksom, här hemma. Men jag tycker ändå att det är lite kul att spela in de här. Och visa liksom magen och sånt. För att det är kul för mig själv också att kunna titta tillbaka. Och jämföra hur magen var och så. Så att det får bli lite korta uppdateringar, men då vet ni i alla fall status. Helhetsmässigt så mår jag helt okej, men det börjar liksom bli tufft. Och det är 100 dagar kvar. Men det är ju också, jag ska ha 5 veckors semester i sommar.
Marcus har 6 veckor tillsammans med Ella. Så jag har 5 veckor och jag kommer inte ha någon vecka ensam med Ella. För det var faktiskt lite så att förskolan var stängd ett visst antal veckor. Och då var det om jag eller Marcus skulle ta den veckan. Och Marcus tog den för att jag kände att jag tror inte jag orkar vara helt ensam med henne en vecka liksom. Så han är lite 6 veckor och jag 5 veckor. Så att jag hoppas på att det blir en lugnare semester där vi ändå hinner liksom njuta och andas lite. Nu är det som att vi har så mycket projekt och det är, hon är sjuk ibland och sen är fullt i förskola. Alltså jag vet inte. Jag hoppas på att sommaren, att jag hinner vila upp mig ordentligt trots att vi liksom har en 2-årig hemma. Men ja, som sagt, kommentera om ni undrar någonting ni vill att jag tar upp. Så får vi se när nästa uppdatering kommer. Jag är i vecka 25 nu, så kanske när jag är i vecka 30 kan vara smart. Ja, vi får se. Jag vågar inte lova någonting, men det kommer komma uppdateringar i alla fall. Och annars, glöm inte att prenumerera på kanalen så får ni se mina vloggar. Så liksom dyker upp lite där. Där kommer liksom vårt vardagliga liv. Det här är lite mer där vi ska kunna prata lite mer ingående. Jag tänker att jag kanske kan ha en Q&A just för vlogg, eller för graviduppdatering, typ om ja, men vad jag, hur jag tänker inför förlossning och sånt där. Så det skulle jag kunna ha. Så att liksom ni som verkligen vill höra mer om graviditeten och förlossningen kan kolla på det här. Så behöver inte jag prata för mycket om det i vloggarna. Men det dyker ju upp. Så ja, tumme upp om ni gillat videon. Och tack för att ni tittade. Så ses vi nästa gång. Hejdå!